Det finns ju dagar som är extremt svarta när man är väldigt känslosam och att jag skulle vilja lägga mig under en filt och sluta finnas till. Jag skulle ljuga om jag inte sa att det här har framkallat självmordstankar för mig. Min bok heter Min superkraft och den handlar om hur jag har valt att kunna omvandla min ADHD till någonting positivt. Än idag så kämpar jag extremt mycket med min ADHD. Jag på något sätt har kunnat lära mig att kanalisera den här energin och faktiskt ta till mig av den på rätt sätt. Jag kör ju mycket det här med listor, alltså hela min lägenhet är tapetserad med listor. Men det är mina listor också som gör att jag har den strukturen jag har idag. Jag har lärt mig vad som fungerar för mig och vad som inte fungerar för mig. Men jag kan liksom somna mitt i mening eller gå på festen hel natt och glömma bort att jag ska upp 9 dagen efter. Det är liksom den personen jag är. Jag är extremt glad person, kreativ och känslosam. Jag ser det här som en superkraft i och med att jag vet hur jobbigt det har varit. Jag vet att jag har gjort många människor illa. Jag vet att jag har varit anledningen till att min mamma ibland har gråtit. Och jag vet att det är jag som har orsakat hennes tårar. Och det är väldigt jobbigt. Jag hoppas och tror att andra människor och människor i någons närhet som har ADHD eller någon annan diagnos ska kunna hämta kraft och styrka ur min berättelse och mitt liv.